Det vi börjar med att titta på är alltså frågan vad motivation och behov handlar om. Och det kan man naturligtvis som sagt var fördjupa sig väldigt mycket i och fundera över. Eftersom det finns mycket olika så att säga, tankar och erfarenheter. Det finns forskning som stödjer olika resonemang. Det beror på hur man tittar in mot de här frågorna som rör motivation och behov. Men i den här utgångspunkten så koncentrerar vi oss framförallt på egentligen två aspekter. Yttre faktorer och inre faktorer. Yttre faktorer, alltså hur det ser ut runt omkring mig. Och inre faktorer, det som kanske handlar mer om mina egna förutsättningar. Och min var någonstans jag befinner mig i livet, skulle man kunna sammanfatta det som. Tidigare så har vi pratat om i det här sammanhanget på Kuronova TV om Maslows behovstrappa eller behovshierarki om man vill kalla det. Behovspyramid kallas den ibland. Som är framtagen av en psykolog någonstans på 40-50-talet. Framväxt efterhand förenklad i den här formen. Studien är naturligtvis betydligt mycket mer omfattande. Men för att koncentrera det som ofta används idag. Alla känner inte igen sig i det här idag beroende på att behov kanske har fått en annan aspekt många gånger i människors liv. Men grunden ser ut på det här sättet. Det vill säga att i botten på våra liksom viktigaste grundläggande, mest grundläggande behov så handlar det om de fysiska och säkerhetsbehoven. Alltså att det finns en tillgång till de här nödvändigheterna för att kunna existera egentligen. Det är våra grundläggande behov. Efterhand så när de här grundläggande behoven är uppfyllda till stor del eller helt och hållet, så ökar behovet av att känna sig medverkande i ett sammanhang. Alltså gemenskap och tillhörighet, att vänner och möjligheter att kunna så att säga uppleva kärlek, ett ganska vanligt sätt att uttrycka det på. Efterhand så ökar möjligheterna kanske hos den enskilde när det gäller ens egna förväntningar och framförallt behov. Att kunna få respekt från sin omgivning, att kunna prestera saker, kunna visa upp sig och känna att det här, det jag gör, håller. Och någonstans på den övre delen av den här trappan då, eller hierarkin så skulle man kunna tänka sig att behovet av att skapa någonting nytt eller göra annorlunda, förändra, ligger ja, där uppe och väntar. Samtidigt som jag menar många gånger så handlar det kanske om en strävan. Ett annat sätt att visa den här behovspyramiden som jag nämner ändå kan se ut på det här sättet. Ungefär samma uttryck och begrepp för att symbolisera eller visa vad behov och motivation kan handla om. Det vill säga basbehoven i de nedre delarna. När det är på plats, när de är uppfyllda, så ökar behovet av andra frågor. Det vill säga att ingå i ett sammanhang väldigt förenklat och att kunna utveckla tankar, idéer, kreativa sidor eller att har en dröm om att starta ett företag exempelvis. Det kanske är de första 10 åren i mitt vuxna liv inte aktuellt för jag är inte där. Men helt plötsligt så känner jag att nu har jag förmågan, jag har resurserna, jag har erfarenheter nog. Och jag kan ta det där steget att kanske testa på att driva ett eget litet företag exempelvis. Går vi vidare då och tittar lite på värderingar, vad värderingar kan handla om. Men det är samma sak där, det finns oerhört mycket arbeten gjorda kring värderingar. Värdegrundsarbete eller ja, det finns massor. Man har gjort massor med utredningar kring värderingar. Skolan är ju väldigt känd för att jobba med värderingsarbete, men också företag, offentliga aktörer, kommuner och liknande. Jobbar med frågor kring värderingar just för att hitta förankring och för att kanske också vara tydlig med vad som är okej och inte okej. Om vi lägger på den här bilden då. Och den här bilden är ju
kanske lite svår att tolka, vad vet jag. Jag tycker själv att den är skitful, men jag hoppas att ni förstår vad den symboliserar. Det är något vatten här uppe, och det här uppe är någon sån här, ni vet, boj. Och det här är en kätting, och här är det en stor sten på botten av ett hav. Det förstod ni allihop, hoppas jag. Den här stenen eller stenblocket får symbolisera värderingar. Och varför är det ett symbol som ett stenblock eller ett berg? Jo, därför att värderingar, om man ska på något sätt försöka förenklat beskriva dem, så är det någonting som man skulle kunna beskriva som väldigt starkt förankrat. Det finns i djupet utav oss själva. Relation till oss själva, till vad vi tycker, tänker, känner och vår uppfattning och saker och ting som är väldigt, väldigt centrala för oss. Och naturligtvis också särskiljer oss. Det kan se lite olika ut hos oss människor naturligtvis. Eller jag vet ju att det är så, och ni vet att det är så. Vad består värderingar utav? Ja, det kan man som sagt uttrycka på många olika sätt. Här har jag valt att sätta några etiketter på värderingar. Det finns naturligtvis fler. Men en del av värderingar som man många gånger återkommer till när man pratar om värderingar, det är normer. Alltså normer och naturligtvis regler. Det vill säga det som kanske finns nedskrivet. Det här är någonting som människor i vårt samhälle, lokalt, nationellt, internationellt, globalt ska förhålla sig till. Det finns också normer som inte kanske är nedskrivna utan mera präglas av att vi har ett sätt att förhålla oss till varandra som känns vissa saker är viktigare än andra. Man får inte gå över vissa gränser. En annan del är naturligtvis kultur. Hur ser kulturen ut där jag växer upp, där jag lever, där jag existerar, där jag ska jobba, där jag ska söka jobb. Men också, som jag brukar återkomma till ibland, alltså det här förhållandet me and I, alltså både den jag är, vilken person jag är och vilket sammanhang jag befinner mig, vilka speglar mig, vilka ger mig verktyg, signaler, feedback på att det här är viktigt för mig. Det vill säga, vad är viktigt eller viktigast skulle man kanske kunna säga när vi pratar om värderingar. Den här kättingen som ni ser, den är ju stenrak. Det är ju för att det är taget från en bild från någon blaska någonstans, en avbildning. Det skulle man kunna symbolisera eller använda för att symbolisera attityder och förhållningssätt. Det vill säga, hur är mitt förhållande till de här värderingarna? Hur viktiga är de här olika grunderna i mig i olika sammanhang? Finns det liksom finns det situationer där jag exempelvis, för att ta någon av er brukar jag här meditera väldigt ofta. När den här slackar sig väldigt mycket. När det kan bli en attityd och förhållningssätt till en situation är helt liksom stilla. Det är lugnt. Jag ägnar mig kanske just åt en skogspromenad för att jag tycker att den är viktig. Och mitt förhållande till den här skogspromenaden baserat på mina värderingar. Naturen, att jag får umgås med naturen innebär att jag påverkas inte särskilt mycket av hur jag förhåller mig till det egentligen, därför att det känns som att det är en del av mitt liv. För att ta ett väldigt enkelt exempel. Den här delen med vatten och den här bojen skulle kunna symbolisera beteende. Det vill säga, det här är det som vi ser på ytan hos en människa. Förhållandet mellan beteende och värderingar baserar alltså i det här fallet attityd och förhållningssätt. Och beteende och hur det påverkas och hur de här förhållandena påverkas ska vi alldeles strax titta på ett exempel på. Stoppar man då in de här Maslowska idéerna om motivation och behov, då får man ju ytterligare perspektiv på värderingar i förhållande till beteenden, i förhållande till min omgivning. Alltså för var någonstans befinner jag mig? Känner jag att jag har en trygg bas att stå på? Upplever jag att jag har människor runt omkring mig som kan supporta mig? Är jag redo för att söka det här jobbet eller behöver jag hitta någonting som gör att jag får vissa behov tillgodosedda för att kunna bli tillräckligt motiverad? Är jag inspirerad nog att kunna hantera en situation för att kunna göra vissa saker?
Så att de här delarna menar jag är många gånger basen i hur de förutsättningar som vi faktiskt har att kunna agera utifrån vårt eget perspektiv. Och det är det här som syns i vårt beteende, hur vi är mot oss själva och andra. Vi backar tillbaka till den här bilden och det här jag pratar om nu, det vill säga var någonstans på behovstrappan i hierarkin befinner jag mig. Har jag de här grundtryggheterna klart för mig eller finns de nästan uppfyllda så att jag känner att jag kan röra mig i en riktning där jag faktiskt känner att jag kan utvecklas? Urban? Ja. Thomas här i Tranås. Ja. Jag tänker här utifrån min egen erfarenhet när jag var arbetslös. Det var spännande. Ja, för att det här med motivation är ganska avgörande på huruvida du söker dig till ett jobb eller om du söker dig från någonting annat. Ja. Och när man är arbetslös så kände jag i alla fall att det var svårt att se mitt eget värde. Att jag faktiskt är värd att ta det här jobbet. Jag förtjänar att kunna förhandla om lönen och jag kan faktiskt tro på mig själv när man sitter på den här intervjun. För att jag var så upptagen på att söka mig bort från arbetsförmedlingen eller arbetslösheten. Och då tänker jag så här, då handlar ju min motivation var egentligen fel när jag kom till det här jobbet. För att min motivation var bara att få ett jobb till vilket pris som helst. Och det gjorde att jag inte riktigt var motiverad, varför vill jag jobba just där? Och det har jag märkt att när jag jobbade på Arbetsförmedlingen så var det många som sa så här att ja men okej, vad vill du jobba med då? Ja men vad som helst bara jag får ett jobb. Mm. Och då kan jag säga så här att då kommer man inte få ett jobb. Man kanske får timvik och sådär, men jag tror att man måste vara lite mer fokuserad på ja men varför vill du jobba hos oss? Jo för att jag tycker att det här är roligt eller jag har de här kompetenserna. Mm. Så att den motivationen är ganska svår att hitta. Jag fick hjälp av en coach och det är det jag ser som vårt uppdrag. Att stötta och hjälpa och hitta de här egenvärdet. Ja, det är briljant. Det är jättebra tankar. Tack Thomas. Vi ska komma tillbaka till och höra flera erfarenheter och synpunkter. Kanske just i det området eller andra områden. Jag tycker det är jättespännande. Så tack så mycket för ditt inlägg Thomas. Vi kommer tillbaka. Ja, jag har lagt på just det här som du kanske angränsar till, Thomas. Det vill säga, vad händer i vår omgivning? Vad händer liksom när det sker en förändring i livet? Eller i det här fallet på havet, när det börjar storma eller när det blir precis spegelblankt, ingenting händer. Vad händer hos mig då? Alltså hur påverkas jag utav det som sker runt omkring mig eller i mig själv när det förändras någonting i mitt liv. En attityd till en förändring i omgivningen. Det som händer nu exempelvis i Östeuropa påverkas jag utav det. Hur påverkas jag utav pandemin? Hur påverkas jag utav att vara arbetssökande under en tid utav mitt liv? Alltså hur ser det ut? Och hur anpassar jag mitt beteende? Exakt det här du är inne på nu. Och det här är som du beskriver Thomas också naturligtvis en viktig del som vi matchar ägnar oss dygnet runt kring i princip. Även om det kanske faktiskt sker mest under dagtid när vi är på jobbet. Men det här är någonting som vi försöker tillsammans med alla de vi kommer i kontakt med som arbetssökande. Oavsett det sker i ett individuellt samtal, i ett gruppmöte eller på Kronova TV som nu. Alltså försöka få tag på vad är det för inre drivkrafter jag har? Eller vad finns det för yttre faktorer som jag faktiskt kan vara så att säga, med och förändra för att skapa de bästa förutsättningarna. För att kunna vara den som visar sitt intresse för att få det här jobbet som jag vill ha. Sen kan det ibland vara precis som du tar upp Thomas, den andra sidan av det här med att jag behöver bara ett jobb och tjäna pengar. Så kan det vara ibland. Därför att vi behöver ha den tiden som det kanske kräver utav oss för att kunna försörja oss och kanske kunna få tid att kunna nå det där drömjobbet eller det jobbet som jag faktiskt är kompetent och klarar utav. Så det ser naturligtvis lite olika ut. Det vill jag gärna att vi ska vara öppen för. Den sista bilden innan jag kommer strax att brassa in på samtal så att fler idéer, tankar och erfarenheter får komma in. Lite frågeställningar. Det här tycker jag är någonting som
skulle kunna användas, eller jag tror det här skulle kunna användas när jag både jobbar med min CV, när jag jobbar med mitt personliga brev naturligtvis, när jag jobbar med snabb-CV, videoinspelningar, jag bokar intervjuer, jag får komma på intervju, jag förbereder mig på intervju, jag diskuterar med min matchare, jag diskuterar med andra kompisar, personer i liknande situation, jag snackar med nätverk. Det här är frågor som jag tycker man ska försöka använda sig av, eller pröva att använda sig av i alla fall. Varför? Jo, därför att ju mer jag kan öka transparensen mellan mig själv och min omgivning, alltså låta värderingarna komma till ytan nära beteende, ju mer ökar jag möjligheten att kunna hitta det jag faktiskt vill göra i livet utifrån vad jag behöver och den förmågan som jag har. Och det är det som också ni ser här i den här bilden som jag försöker visa då, att det är naturligtvis ett förhållande mellan arbetsmarknadens behov och mina kompetenser och resurser. Men naturligtvis också, hur vill och hur ska jag vara? De här frågorna är någonting som vi, precis som du är inne på Thomas, vi jobbar med de här, eller försöker jobba med dem precis hela tiden. Och möta dig som deltagare så nära den situation och position som du befinner dig i.